Så där. Då ska jag då ställa upp en formel som visar hur mycket jod vi har efter X dygn. Och Jag tänker använda mig av den information som vi får direkt i uppgiften. Så då skriver jag så här då Y 4 100, multiplicerat med och så sen så vet jag är den halvering det är ju detsamma som att multiplicera med 0,5 och det har jag på 8 dygn. Så om jag då tar x delat med 8 här upphöjt till x delat med 8,0 här. Då får jag ju att när det har gått 8 dygn så har jag en 8 där, genom 8 så då blir exponenten 1. så blir 0,5 upphöjt till 1 här. Det är ju en halvering. Efter 16 dygn som då blir två halveringar så blir det 16 genom 8. Det blir 2. Alltså 0,5 upphöjt till 2. Så den här formen behöver jag ju inte då räkna ut någon, någon, eller någon förändringsfaktor per dygn. eller någonting sånt där, Utan då kan jag bara köra rakt på. Och Då får jag sambandet sådär. Och det här är en allmän formel som det är bra att känna till. Sådär. att Man tittar på vad är halveringstiden och så tar man då någon tid då delat med halveringstiden där och har 0,5 upphöjt till det. Och så man sin startmängd där. sin Då har man en formel som fungerar oavsett om det är jod, eller om det är cesium eller om det är något annat radioaktivt ämne. Så där har jag min formel.